Little bird, little bird. Birdie bird. Fan, en hoppar ut, en hoppar ut. Aj, sniper höger. Han dog. Niva. Måste någon vara, ska vara. Någon? Kjota Matte! Helvetes! Så jävla nära. Nu var skjuta hans C3. Det är svårt. Jag tänkte trycka med små. Han ska med. Han som törs. Si, si. Försöka reparera så gott så går det. Vi har Choppe på höger sida. Mm, Choppe har. Jag tror han åker på väg mot B. Bannership, bannership. Nej, jag sitter fast. Sitter du i klistret eller? Ja, kan man säga. Jag fastnar mellan väggen och... Klistret. Är lite barn. Du mår bra. Ska jag skjuta för dem? Fan, inte ladda. Kuk. Åh, nu kommer en patch också. Det var inget problem, det var bara skjuta för dem. Som vänder. Åh, nice! Åh, en hoga! Ah, lev då för helvete! Nej. Frank. Jag börjar nästan misstänka att du inte vill det bara. Jag bara... Nej. Det var en som kom till liv i alla fall. Det är ju saknat jobb. En tank här utanför. Jo. Och därför jag sa... Nej, den är för stor. Little bird, little bird. Ska bara skjuta för då. Åh, jag tog det. Mm, det är inte så svårt. Vad dog du av, Örja? Tank. Vad räknar? Ah, C4 läge, C4 läge, C4, C4. Sorry. Vänta! Men! Står på en stor. Vänta, hej. Han dog. Han håller på att räppa tanken här. Du sitter kvar i tanken. Ah, tog jag. Oh. Aj. Va? Det gick inte som planerat. Förlåt. Sitter någon i BTR-en eller inte? Nej. Jävlar. Den fick jag i alla fall. Nej, turken. Men du då? Jag skulle kniva. Mm, jag vet. Gud, skulle jag kniva i likpipeten, men... Så ja. Nej. Jo. Nej, men inte vi det. Vi är vi. Jo, men... Hedlund. Men fan, en love också. Nåt! Rådbåt! Titta på den här. En palmer som bara sitter och står och juckar. Men det är för er också. Ja. Ja, men säkert. Ni ser inte mig? Men åh. Oh. Oh. Arthur i Polen. Fan, du har dött lika mycket som mig. Förstår du nu varför? Ja. Oh.